takt med vildsvinens utbredning i Sverige så ökar också åteljakten som jaktform. Jag kommer göra en serie här på Jaktflix om åteljakt där jag kommer riktigt nörda in i allting som har med åteljakt att göra. Det kommer ske i olika avsnitt där vi kommer att behandla åtelkameror, belysning, foderautomater, vakkojor, kära, lockmedel, allt som man kan tänka sig. Jag kommer ha som bas två äldre åtelplatser som jag kommer kicka igång igen. Och här idag växer brännässlan högt, det har inte varit vildsvin på evigheter. Så att jag hoppas ni hänger med här och ser vad som händer i vildsvinsskogarna kring mig.